Thank you.
Okay, number two, last one. Done. Thank you.
Tack så mycket för att du har lyssnat på oss.
Matte Hofstad timeout. Det är nästa målskytten för hemmalaget. Det är bra från Elin Hofstad. Thank you.
Och det är nästa namn nummer 8, Janina Robert. Josefin Tomorg. Josefin Tomorg!
Hon utgör på gästernas nummer 8, Janina Roberts.
21-07, nummer 3, Lin Lund.
kommer ut här på gästernas nummer 3, Lin Long.
28 och 29 gentemot 95. Thank you.
Thank you.
Jesu och utan dem igen i allt. Tack för att ni stödjer och hjälper under kanten.
nummer 11, Janne Kaffe. Vi är alltså gästande för oss som vinner matchen, 35-22. Vi kommer då